Nej. Kan som skanna. Jag har så mycket pengar bladdy bladdy. Vad gör du där? Så på. Det var han. Han är ju gud. Han är gud. Nej, jag är kaffe. Nej, det är jävligt shit. Taxichaufför Raja Ahmeds första tur med Statoilkoppen 2015 gick till en nattklubb i Oslo centrum. Del din första tur på Instagram och vinn gavekort på Miles drivstoff #Statoilkoppen 2015.